Hej! Hej! Mandus. Shahida. Fantastiskt. Första gången. Nej. Nej, det är första gången. Hur många kort är det? Det är 5 stycken. 5 stycken. Det börjar köra. Åh, oh, gud. Det är en bra fråga. Vad är en svår fråga? Blir du ledsen för den? Nej. Nej, det är bara... Imorgon är en ny dag. Varken du eller jag vet vad som händer. Vad är det bästa med att... vara i den ålder du är i just nu? Jag tror att det bästa är att man har mycket att se fram emot. Men också att väldigt mycket som man har varit med om ligger liksom bakom en. Med studier och mycket som jag inte kommer behöva göra om, förhoppningsvis. Ta körkort till exempel och gå i högstadiet. Det var inte jättekul. Så det slipper jag. Det är nog att kunna så här vara aktiv, tror jag. Att inte så behöva gå och jobba flera timmar om dagen. Liksom. Utan att man liksom har tid att kunna vara med sina kompisar efter skolan och liksom kunna vara typ lite friare. Så jag tror inte för att jag vet hur du var vuxen. Liksom. Men det är bara så jag tror att... Det bästa är väl att jag har blivit pensionär och inte behöver och får pension och kan göra lite av varje vad jag har lust med. En annan känsla, att styra sig själv och egen boss, så egen chef. Så det är trevligt. När du är på min ålder, då kanske du kommer att förstå den, som jag säger. Men just nu kanske det är lite svårt att förstå den. När jag var i din ålder och jag ville bara styra över mig, men det var inte så lätt. Du vet, man måste lida och allting. Så regler och sånt här. Så, men nu, ingen som styr mig. Hur gammal skulle du vilja bli? Jag var gammal nu. Jag om jag blir ännu äldre. Hade du frågat mig för 3, 4, 5 år sedan så hade jag kanske sagt amen, 65-70. Nu, ja. Jag har ingen önskan, men det är okej. Så länge jag kan gå och jag kan klara mig själv. Jag vill leva så här. Jag tänker inte på åldrar. Det beror väl också på lite vilken tid i livet man är. Om man har en lite mörkare period så kanske man inte har så mycket att se fram emot. Och så tänker man, ja, men vad ska jag göra om jag är 70 år? Liksom? Det finns liksom ingenting att se fram emot. Det finns saker och ting som man kan inte styra. När den är tid att gå, man måste gå. Det spelar ingen roll om man blir äldre eller yngre. Så... När tiden är slut, vi måste lämna platsen. Så är det. Jag tänker så här. Så jag blir inte ledsen på den. Så det är bättre att ta det lugnt. Jag har ju ett bra exempel i Dagny då, som kanske vet. Sveriges äldsta bloggare. Ja, Dagny. Ja, ja Dagny. Ja, just det. Ja, hon blev ju 109. Ja. Hon var ju fortfarande aktiv i 106 och 107. Så om man är i den formen som hon befann sig i. Nu har hon ju avlidit i 109, va? Då kan man ju tänka sig att bli... Jag satte för 100. Det kan vara som möjligt. Inte mer? Jo, såklart. Men det är lite läskigt att tänka också att man kan leva i 80 år till. Man tänker att man har gjort så mycket redan och att man faktiskt har det mesta framför sig. Men det är häftigt också. Jag vet mycket för att jag har haft väldigt mycket dödsångest. Jag tycker att det med döden och sånt känns väldigt jobbigt. Det liksom känns overkligt på något sätt att liksom man föds för att dö. Liksom. Och det är som att man inte blir för att bara dö. Så jag helst vill jag typ aldrig dö, men man vet att det kommer. Så det kan vara lite jobbigt. Det är jobbigt att bara försvinna. Ja, så att ens hela existens bara suddas bort. För att det blir typ som att när man inte finns längre så blir det som att man typ aldrig existerat. Det är som en bil, va? En bil rostar ju, va? Mm. Eller det behöver inte rosta, men det blir ju liksom förslitningar. Mm. Och man kan ju inte byta ut
alla delar. Man kan ju byta ut en del delar kanske, men inte, inte alla delar. Tänker du mycket på döden? Ja, så det är emellanåt. Jag kan ha perioder där jag har väldigt mycket dödsångest och sådär. Jag typ tänker mycket på att vad ska jag göra när jag blir gammal? Liksom? Det är så här, mina vänner och min familj som är död och de inte finns. Liksom, vad händer då? Liksom, tänker att jag kommer aldrig träffa dem igen. Liksom. Det känns bara så hemskt. Liksom. Finns det saker som kan bli bättre med åren? Eller när man blir äldre? Nej, vadå? Inte rent fysiskt? Eller? Inte fysiskt, men jag tänker mer så här, man har mer perspektiv på livet. Ja, ja, det har, det kan man ju ha. Det kan man ju ha, absolut. Man kanske har färre vänner, men, men flera riktigt goda vänner. Eller bra kontakter som man har känt nästan hela livet. Det brukar ju många säga också, är det tråkigaste med att bli riktigt gammal, att vännerna inte finns där längre. Nej. De har gått bort. Man har blivit väldigt gammal, så är man ju liksom... Men då blir ju kanske de man har och ens familj om man har eller bekantskapskrets ännu viktigare. Ja, just det. Precis. Mm. Absolut. Men om man blir vansinnigt gammal så är ju nästan... Ja, man kan ju hitta nya vänner, men det, men det är ju... Ja, som sagt var. Det blir ju väldigt mycket besök i kyrkan på begravningar till slut. Mm. Vad är det bästa med att bli äldre? Det bästa med att bli äldre? Ja, det finns inget direkt som... Förmodligen födelsedagar. Det är så väldigt kul att få träffa hela sektorn och familjen och så här fira. Och såklart att få presenter. Det är kul. Ja, men det är intressant att åldras. Men liksom man upptäcker nya delar av sitt liv. Liksom. Men liksom... förändras, men jag vet inte riktigt. Jag vet saker nu som jag inte visste när jag var yngre om hur livet fungerar. Mm. Men samtidigt så känns det som att man vet mindre också ju äldre man blir. Får jag känslan av i alla fall. För att för varje dag som går eller varje år så öppnas ju nya vägar också. Mm. Som jag inte hade någon aning om. Allt ifrån att flytta hemifrån till att skaffa nya kompisar, nya vänskapskretsar, få nya intressen. Så att ju mer man vet, desto mindre vet man samtidigt också, tänker jag. Ja, det låter bra. Det är nog spänningen i att inte veta också. Att hela tiden kunna exponeras för nya grejer tycker jag är spännande. Absolut, det är som en gammal låt här av Povel Ramels son, Mikael Ramel. Han säger, imorgon är en ny dag, varken du eller jag vet vad som händer. Precis. Jag njuter av livet som det är, för att det kom aldrig i mitt tänke att jag har blivit ålder. För att jag tänkte aldrig på mina ålder. Det var barnen som gör födelsedag firande. Jag säger nej, det behöver inte att fira födelsedag, för att när man blir äldre, då när ni firar födelsedag och ni påminner dem att den personen har blivit äldre. Det är sorgligt för den äldre att påminna honom att nu är det din tur att lämna jorden. Tråkigt att man som pensionär bara blir liksom, nu har du gjort ditt, va? Så är man slut. Att man inte tar vara på äldres enorma erfarenhet och kunskaper på ett bättre sätt. Utan man ser det nästan... de äldre som någon form av belastning i samhället istället för att utnyttja, eller de som vill bli utnyttjade, som vill hjälpa till. Nu har det blivit bättre på den fronten, va? Men det är mycket, många som säkert skulle kunna användas på många olika sätt fortfarande. Samtidigt väldigt, och aldrig slå sig till ro, eller aldrig säga, är du färdig nu? Nej, aldrig färdig. Nej. Och det gäller ju mitt yrke också, man är aldrig färdig. Fort man är färdig så stagnerar man ju. Fort man säger, ja nu har jag gjort mig, nu ska jag sitta här i resten av livet. Va? Då är man ju, det är stopp, va. För hela tiden kan man lära sig något nytt varje dag. Varje dag. Utmaning man kan lära sig. Mm. Så det håller en ju vid liv. Alltså. Absolut. Man aldrig sätter sig till ro. Nej. Alltid finns någonting man kan utvecklas. Även om man blir äldre. Mm.
Det tycker jag absolut. Om du bara hade en månad kvar att leva, vad skulle du göra då? Åh gud. Det är en bra fråga. Men förmodligen typ skulle jag nog vilja typ, jag tror att jag skulle vilja åka utomlands någonstans. Typ se någonting nytt ungefär. Verkligen typ så här, leva ut in i det sista liksom. Försöka fylla det lite klyschigt kanske, men med det bästa jag vet. Vara med familj, vänner, göra den där resan jag alltid har velat göra. Jag blir glad och livlig. För att man ska gå i en annan värld. Då kan man se den andra sidan av världen. Jag tänker så här. Göra något sorts positivt avtryck. Så att man minns mig för personen jag är och personen jag var. Jag vill ta det lugnt. Jag låter ingen annan att styra mitt liv. Jag vill leva i mitt hem, inte på äldreomsorgen eller någon annanstans. Jag sa till barnen att så länge jag lever, jag vill leva i det här huset, inte någon annanstans. Ska man väl ta kontakt, kanske skulle, om man har gjort några oförrätter, man kanske skulle ringa folk och prata med folk och säga att jag kanske har sagt dumma saker och gjort, varit ovän med någon. Och... Blir du ledsen för den? Nej. Nej, det är bara så. Det är bättre att acceptera som det är. Då man känner sig stark och modig. Mm. Så om man funderar mycket på framtiden, att vad som händer om jag finns inte. Ingenting stoppar. Tiden går på sin väg. Mm. Så det är bättre att ta det lugnt. Jag tror inte att jag funnit det modet än riktigt. Din mod står inom dig. Ja. Bra att leva. Mm. Bra samtal. Ja. Och tackar så mycket Erik för samtalet. Tack själv. Jag önskar dig en livlig och jätteglad liv. Men detsamma.